Hej, jag heter Per Wikström. Det här programmet Så funkar det. Och det ska handla om årets mest efterlängtade kuvert. Ja, efterlängtade kanske att ta i. Det är ju inte alltid så kul att se vad som är i det här kuvertet. En del givetvis när de öppnar sitt orange kuvert så tycker de nog att ja, att beloppet är inte så högt som de hade önskat. Men det är ju inte så att beloppet blir högre för att man låter bli att öppna kuvertet. Man behöver inte vänta på det orangea kuvertet. Man kan gå in på pensionsmyndigheten.se och vidare till minpension.se och göra en prognos inklusive både tjänstepension och det privata pensionssparandet, om man nu har något sånt. Alltså en mycket säkrare prognos. Och vad det verkligen blir till sist, det påverkas bland annat av hur många svenskar som jobbar. Men så här funkar det i alla fall. Det här är AP-fonderna. Här ligger det strax under 900 miljarder kronor ungefär. Och de som jobbar, de för in pengar i systemet. Och samma pengar går ut till den som har pension. Först in mindre pengar, till exempel för att det är arbetslöshet, färre som jobbar. Då går det också mindre pengar ut i pension. Och det är också så att om det blir börsras. Jag menar, det här är ju inte liksom en hög med pengar egentligen. Det mesta ligger ju i aktier. Såna här. Och är det så att det blir börsras, så den här minskar i värde. Ja. Då blir det så att även om man stoppar in en peng, så är det inte säkert att samma peng kommer ut, utan en mindre peng. Därför att den här värdet på den här ska alltid hållas konstant. Det kallas balansen eller bromsen. 2010 och 2011 slog den till. Totalt under de där två åren så minskade balanseringen, bromsen, utbetalningen med ungefär 6%. Det är som lever vi längre. Och lever vi längre, ja, då ska den här pengen pytsas ut under flera år. Alltså sänks pensionen. I och med att vi nu då lever längre så bör vi putta in lite mer pengar till vår pensionssäck innan vi börjar plocka ut den för att få ut en likvärdig summa. Och vad ska man då dra för slutsatser av det här? Ja, är man fullständigt nöjd med det som står i det här pensionskuvertet, ja, då behöver man inte göra någonting. Är man mindre nöjd, ja, då kan man göra saker för att förbättra sin ekonomiska situation när man går i pension. Man ska se till att jobba så många år som möjligt, man ska se till att aldrig jobba svart, man ska jobba på en arbetsplats där man betalar in pengar till tjänstepensionen, man kan pensionsspara och man kan betala in på sina lån så att boendet blir billigare den dag man går i pension. Vill ni veta mer om det här så titta på andra Så funkar det program som handlar om just pensionen.